Jonas Galander, this is Mr. Hoofgalander.se. Approximately what time is the swim finishing right now? We've got swim times at the moment, 1:21, really good. That was Willie Townsend. Approximately what time is the swim finishing right now? We've got swim times at the moment, 1:21, really good. That was Willie Townsend for Great Britain, just behind Lucy Wyatt. We've got 1:21, 1:22. Vi vet vilket språk man ska prata. Det ser ut som kreativiteter allihop. Hej! Välkommen till Kappas. Det var Camilla från Sverige. Välkommen! Härligt att ha det här. Det är Leif Håkan! Nej, det är det inte. Vem är det som startar?